Tack, nu blir det ju inte så mycket från Stim, och nu är det dessutom så att människor i regel laddar ner ens musik och ens dikter från internet, så det blir inte så mycket där heller. Och med den nya regimen så blir det ju inte några bidrag till kultur heller, så att det är svårt att få ihop det, så att man får söka sig till det privata näringslivet då, så kallad kultursponsring. Och det värsta exemplet på det är väl för ett par år sedan när Folkoperan i Stockholm skulle göra en uppsättning som Volvo skulle sponsra. Och då tvingade Volvo då Folkoperan att som motprestation ha en Volvo på scenen. Nu blev det inte så, tack och lov, men det var ändå tidens tecken. Den motprestation jag måste göra nu, den är inte alls så farlig, utan jag måste bara nämna tre olika produkter och deras one-liners var 25 sekund för att den här dikten ska gå runt rent ekonomiskt. Det är inte så farligt. Det enda jag ska säga är att du blir inte yngre, så smör in ansiktet med Private Spa hudkräm så blir du inte äldre heller. Är du trött på snöslask, åk till solen men stanna på jorden med solariespecialisterna. Och börja din dag med Corny Morning Cornflakes. Denna veckan kan du lägga 12 paket i kundvagnen och bara betala för 11. Det var inte så farligt. Men dikten jag ska köra, den handlar om vad jag tror på. Det är så lätt att då håna andra för vad de tror, men den handlar om vad jag själv tror på. Jag tror på icke-våld. Ett våldsamt icke-våld. Ett icke-våld som inte springer därifrån när det blir våldsamt, utan som stannar kvar och vänder andra kinden till och tredje kinden till och fjärde, femte kinden till, tills kinden blir så hård att slå på, att den som slår får ont i händerna. Jag tror på icke-våld. Nu måste jag bryta här. Du blir inte yngre, så smör in ansiktet med Private Spa hudkräm så blir du inte äldre heller. Är du trött på snöslask, åk till solen men stanna på jorden med solariespecialisterna. Börja din dag med Corny Morning Cornflakes. Denna veckan kan du lägga 12 paket i kundvagnen och bara betala för 11. Snåla jävlar också. Jag tror på icke-våld. En offensiv hos den som inte vågar men som ändå gör det. Ett icke-våld som vet att våld alltid föder våld. Blod alltid kräver blod. Men som samtidigt vet att det blöder inte när man saboterar spetsen på ett stridsflygplan. Det blöder bara när den används. Det blöder inte när vi bryter lagen, när det är lagen själv som bryter oss. Jag tror på icke-våld. Ska jag bryta här igen? Är du trött på att inte bli äldre? Smör in ansiktet med snöslask. Nej, vad fan? Åk till solen i en kundvagn. Nej, fan var det? Åk till solen på ett cornflakes. Är du också trött på cornflakes? Lägg ansiktet i en kundvagn och smör in det med cornflakes. Nej, fan. Jag tror på icke-våld. Ett icke-våld som inte främst försvarar sig mot våldet, utan som tvingar våldet att försvara sig. Jag tror på icke-våld. Jag tror på snö och slask. Nej, för fan. Jag tror på icke-våld. Jag tror på den som vänder andra kinden till och smörjer in kinden med Private Spa hudlotion tills kinden blir lite så här sliddrig och slår på, så att den som slår liksom bara glider förbi. Jag tror på icke-våld. Jag tror på den som vet att det blöder inte när man saboterar spetsen på en kundvagn. Nej, för fan. Jag tror på icke-våld. Jag tror på cornflakes. Fan. Jag tror inte på cornflakes. Jag tror på våld. Våld mot cornflakes. Det är bara stora jävla kartonger med socker som gör att barn blir tjocka och gamlingar får åldersdiabetes. Det är en fruktansvärd industri. Jag tror på våld mot det. Våld mot solarieindustrin. Fan, jag gör ju bara att folk ser ut som negativ i ansiktet. Och får man linkt melanom. Det är bara ett förkläder för olika bordeller och trafficking och sånt skit. Jag tror på våld mot solarieindustrin. Jag tror på våld mot alla såna här krämer man ska smörja in sig med för att se yngre ut. Det är bara en inkörsport till plastikoperationer. Fan, det är bra att åldras. Jag kan tänka mig att bli den första som gör en ansiktssänkning. Jag tror på våld mot det. Jag tror på våld. Jag tror på ett övervåld mot alla snitsiga one-liners som köper upp hela det offentliga rummet och hindrar alla vackra ord om vad folk egentligen tror på att komma fram. Tack.